Just nu säger vi Mats Löfving, en vän och en arbetskollega. Det måste vi få göra. Jag känner en djup sorg och smärta. Mats och jag har jobbat ihop i många år och på de senaste 5 åren på daglig basis. Vi har delat med och motgång, vi har stått inför svåra dilemman och vi har hela tiden jobbat för myndigheten och uppdragets bästa tillsammans. Jag känner en stor saknad. Jag saknar Mats. Det är många som undrar, hur kunde det här hända? Hur kunde det få en sån tragisk utgång? Den frågan ställer jag mig själv också. Jag är övertygad om att alla har gjort sitt bästa här och då, men ändå så räckte det inte. Jag förstår också om det finns en stor oro för framtiden. Vad ska hända nu? Vad kommer hända med myndigheten? Men jag kan försäkra er att jag kommer göra mitt bästa för att leda myndigheten tillsammans med er genom den här svåra situationen. Och jag är helt övertygad om att vi kommer att lyckas med just tillsammans.